Hejsan, Martin Dahlberg heter jag och jobbar som försäljningschef för Nordic Fighter. Träning är viktigare än någonsin. Och att vi tillsammans sprider tips och råd och ger inspiration så fler väljer träningen. Vi lanserar därför en serie som heter Nordic Fighter Pulsen. Där ni får träffa träningsanläggningar runt om i hela Sverige. Ni kommer få lära känna personerna bakom anläggningarna. Samt tips och råd som just de vill dela med sig av. Ni kommer få en inblick i Nordic Fighters sortiment och vad vi kan leverera. Nordic Fighter Pulsen startar vår film 2020. Sedan dess har vi etablerat många spännande samarbeten. Hoppas ni följer med. Tjena alla! Idag har vi kommit till Friskis Örebro och faktiskt Friskis Aspholmen. Både jag, säger ni också, är grymt intresserade av hur det ser ut där inne. Så jag tycker vi ger oss in. Följ med! Vi är nog Friskis och ska leta på André här inne. Följ med allihopa. Tjena André. Tjena grabbar. Välkommen till Friskis och Svettis Aspholmen. Häng med in så kollar vi lite på anläggningen. Ja, trevligt att sätta oss ner, André. Absolut. Jag är ju nyfiken, men jag tror också de som ser oss är ännu mer nyfikna. Och tänker att vi skulle börja med en presentation och lite vem du är. Och framförallt, vilka är Friskis Örebro egentligen? Mm. Jag heter André Höglund och jobbar som gymutvecklare på Friskis och Svettis Örebro. Och det har jag gjort i närmare 10 år. Vi är ju en väldigt stor träningsaktör i Sverige och har närmare 24 000 medlemmar. Vi är nu uppe i 4 anläggningar, varav den här anläggningen som vi är på nu, Friskis och Svettis Aspholmen, är den senaste. Mm. Byggdes hösten 2018. Att ha så många medlemmar och ändå ha den typen av nöjdhetsfaktor, jag tänker på kultur och allt det här, hur lyckas man egentligen med det? Ja, men alltså det gäller ju att man jobbar med massa olika parametrar. Det är ju självklart priset kan spela in. Man behöver veta vilka målgrupper man ska satsa på. Utrustningen har definitivt betydelse. Utbud av pass. Hur fräscht är lokalerna. Städning. Kulturen. Bemötande av receptionspersonal och vi andra som jobbar med pass eller träning. Det är många parametrar liksom. Men får man ihop det, då brukar det bli rätt så bra. Mm. Vad ser du för trender på Friskis Örebro? Och jag tänker mer träningstrender eller annat. Är det någonting som du... Ja, alltså vi har ju ett enormt utbud. Vi har ju 4 stora gym och sen har vi massvis med salar med gruppträning. Mängder av olika pass. Vi kör ju 200 pass i veckan på de här anläggningarna. Så att vi riktar oss väldigt, väldigt brett. Vi vill finnas till för alla. Och vi vill också att det ska vara väldigt viktigt att det ska vara roligt och lustfyllt med träningen. Så att jag tycker liksom trenderna är ju ändå på något vis att gymmet har växt väldigt mycket de senaste åren. Gruppträningen är fortfarande stor och stark hos oss. Mm. Men gymmet har ju exploderat och... Gymträningen är ju, det är ju stor skillnad på gymträningen idag mot för 10-15 år sedan. Förr var det ju mycket
träning med maskiner och så vidare. Man gjorde till exempel inte en enda armhävning i gymmet. Nej, okay. Nu har det ju verkligen förändrats. Det är mycket funktionell träning, träning med fria vikter. Mm. Men sen tycker jag ändå att maskinpark och så vidare har fått en liten renässans igen. Att många vill ha olika typer av maskiner som tränar olika typer av muskler. Det kan man också se på våra anläggningar och andra anläggningar. Att förr kanske det fanns en maskin som tränade rumpan. Nu finns det 3-4 på välutrustade anläggningar. Liksom. Så att, ja, det, jag tycker liksom ett samlat koncept med brett utbud av grejer. Liksom. Vad kan man som medlem egentligen få göra hos er? Om du berättar lite paletten av möjligheter här. Ja, precis. Alltså, som sagt, det finns ju gruppträningsdelen och sen gymdelen. Mm. Du har ju tillgång till allt när du köper kort hos oss. Men ibland är man kanske mer att man är gruppträningsmänniska och dras åt det. Och det finns ju otroligt mycket pass. Allt från lite lugnare pass till tuffare pass. Okay. Vi har ju cirkelgym, skivstång, yoga, gympa, aerobik. Vi har indoor walking, spinning. Det finns ju mängder av olika pass helt enkelt att välja mellan. Och det är så många som ungefär 200 pass i veckan. Så ofta hittar man ju någonting som man gillar. Mm. Till det så har vi ju gymmet. Och en del är ju väldigt fokuserade på gymmet och bara gillar gymträningen. Mm. Medan andra kör lite mixen med gruppträning och gym. Om man ser vårt bolag Nordic Fighter och sen har vi ju varumärket Thor Fitness. Kan du berätta, vad känner du till av oss, Andrea? Jo, jag känner ju till er ganska väl. Jag har ju handlat i många år. Ni var ju först stationerade här i Örebro. Mm. Och sen har ni ju flyttat iväg verksamheten ner mot Finnerödja. Ja, det stämmer helt. Precis. Stämmer. Så att jag har handlat av er i många, många år och fastnade direkt för utbudet, bra leveranstider, hållbara produkter och hållbar gymutrustning, liksom. Bra priser också. Så att jag har hittat en hel del favoriter hos er genom åren som... När vi till exempel startade upp en ny anläggning så tvekar jag inte liksom att fortsätta med de produkterna. Det gör mig ju glad. Har du någon favorit här om du nämner lite grann? Vad är det för någonting av oss som du har provat? Nej, men alltså, det är väl ingen hemlighet att ni började ju med mycket funktionell träningsutrustning. Mm. Även om ni har kommit in nu på slutet med maskinpark och så vidare. Och så där, så det är väldigt spännande för er framöver och etablera sig på den sidan också. Men det vi liksom har hunnit testa och handla väldigt mycket av är ju den funktionella träningsutrustningen. Och det är ju skivstänger, viktskivor, kettlebells. Mm. Yeah. Era burar är ju grymma och väldigt prisvärda. Mm. Så att det finns ju otroligt mycket funktionell träningsutrustning som vi har testat och som jag använder som vårt standardsortiment när vi köper in, etablerar nya anläggningar eller behöver byta grejer. Så att säga. Spännande, Andrea. Och om du fick drömma och verkligen se planer för framtiden, det här skulle Andrea vilja, eller här vill Friskis Örebro för framtiden. Och kan inte stanna riktigt vid vad som är möjligt. Hur skulle du se på det svaret? Ja, men alltså, vi har ju expanderat genom åren. Och jag ser fortfarande stora möjligheter till att till exempel ha en femte anläggning i stan. Sen
när det gäller utbudsmässigt så det hoppas jag att vi även i framtiden och fortsättningen hänger med, att vi investerar i bra utrustning, att vi köper in lite nya spännande grejer, att vi hänger med i träningstrender och utbudet liksom, så att vi hela tiden vill framåt och hela tiden vill bli bättre. Mm. Och det är ganska kaxigt min mening, och härligt att höra att man vill framåt och ha så många av Örebros befolkning. Mm. Och det är någonting som vi ser som på Nordic Fighters sida, att det är ju verkligen friskvård på hög nivå. Att så många tränar och ser och får må bättre egentligen.